Okej. Här kan jag visa min Facebook, lite jag tänkt. Här kan ni se på Fairyland. Där det är lite trädgårdsspel där man odlar saker. Och det där, men när man är klar odlat och man skördar, då skänker de pengar till regnskogen. Så det passar jag. Här kan ni se hur mycket guld jag har. Det är typ 1177 har jag just nu. Och 127 diamanter. Japp. Nu klickar vi på mitt namn. Så här har du mitt foto. Så här har du. Det här är Tommy Mattias, min vän, min kompis. Vi samarbetar väldigt mycket. Vi samarbetar mycket med angående musik och sånt. Så det var det.